Det har gått med Ibs Place, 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 Place. Shabarib, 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 shabarib. Og hvilken grei, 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 grei. Shabarib, shabarib, shabarib. Ja, det där var ju en väldigt dålig låt i och för sig. Men det jag ville få fram var att jag har gått med Ibs Place, som är Sveriges största YouTube-nätverk för Sveriges största YouTubers. Och det är ju hur kul som helst. Till exempel har vi I Just Want To Be Cool, Mange Makers, Clara och Henry. Har vi med? Tapes. Till exempel har vi Det vet du, I Just Want To Be Cool, Mange Makers, Clara och Henry och massa andra. Jag tar den en gång till så har vi det. Yes. Till exempel så har vi Det vet du, I Just Want To Be Cool, Mange Makers, vi har Clara och Henry, Random Making Movies, Rackartygarna. Och nu även jag. Okej. Okay. Till exempel så har vi I Just Want To Be Cool, vi har Mange Makers, Clara och Henry, Rackartygarna, Random... Får jag bara säga en grej? Ja. Klara och Simon. Är det Klara Henry? Oh, hon heter Klara Henry. Just det, det var bra, sa du. Ja, förlåt, nu kör vi. Det kan man, jag kan man göra en grej, ja. Klicka där, så får du se den häftiga trailern. Och tycker du att den här kanalen verkar trevlig, så prenumerera jättegärna, för det blir väldigt, väldigt glad. Vad är det? Nu blir jag väldigt, väldigt glad. Ja, du blir så väldigt, väldigt glad. Det är sån god och glad gubbe. Ja. Och så hälsa ut till dina kompisar Clara och Henry. Clara och Henry. Är vi Clara och Henry? Är vi Clara och Henry?